Volymen V för en cylinder och ett klot ges av formlerna V för cylinder är lika med P multiplicerat med R upphöjt till 2 multiplicerat med H. Vi börjar med cylinder. Hur mycket ökar cylinderns volym om radien blir dubbelt så lång? Så har vi V är lika med P radien upphöjt till 2 höjden. När radien blir dubbelt så lång så har vi V är lika med P multiplicerat med 2R dubbelt så lång upphöjt till 2. Så får vi P multiplicerat med 4R upphöjt till 2 multiplicerat med H. Så har vi 4 P R H R upphöjt till 2. Och då ser du att det här, vi kallar den för V1 och V2. Så har vi 4 multiplicerat V1. Den här är ju V1. Så blir det 4 gånger större. Okej. Okay. Hur mycket ökar klotets volym om radien blir 3 gånger så långt? Så har vi V är lika med, vi kallar V1 igen, 4P radien upphöjt till 3 genom 3. Nu ska vi titta på radien blir 3 gånger. Så har vi 4 multiplicerat med P multiplicerat med 3R upphöjt till 3 genom 3. Så har vi 4P multiplicerat med 27 är upphöjt till 3 genom 3. Så om vi skulle skriva om den så får vi 27 multiplicerat med 4p är upphöjt till 3 genom 3. Och det här är ju v2 som vi har sagt innan. Så v2 då ser vi att det blir 27 v1. Alltså den här är ju v1. Så den ökar med, ökar med 27 gånger.